Tja som hans, välkomna. Idag ska jag ha en liten infovideo om varför inga videor har kommit på några veckor. Och lite om Dreamhack. Och lite andra videor som kommer komma. Ja, jag ska försöka ge en liten snabb infovideo nu så att ni slipper kolla på liksom 10 minuter bara när jag pratar här. Men varför det inte kommit några videor, det är för att jag har varit på semester i Turkiet. Ja, det är därför inga videor har kommit. Jag kunde svara på några kommentarer för de hade bra internet på hotellet och så. Men Dreamhack 2016 Summer är imorgon. Jag och Rasmus kommer sitta i delen. Det kommer vara kaos. Men på Dreamhack, om ni följde min kanal förra året, så livestreamade jag hela och gjorde en väldigt, väldigt dålig vlogg där. Vi ska ändra om det lite. Jag ska streama någon gång, någon dag där. Så om ni inte följer min Twitch så finns länk ner i beskrivningen så ni kan följa den, så ser ni. Får ni ett så här pling när jag börjar streama. Men i alla fall, jag kommer försöka göra en så bra vlogg som möjligt där i år. Filma mycket. Det kanske blir till och med 2 vloggar där. Men vi får se. Jag kommer inte ladda upp några videor där, tror jag inte. För det kan vara svårt att redigera med allt kaos där. Men när jag kommer hem kommer det komma upp några videor. Vloggarna då. Och lite annat. Men det kommer komma en video som jag tror kommer bli en av de populäraste på min kanal. Så ja. Ja, det var allt för den här lilla infovideon. Det var en väldigt kort video, men jag försökte bara snabba på det lite så att det blev en snabb infovideo. Men jag hoppas att ni också ska till Dreamhack. Det är jävligt kul där. Men ja, vi hörs i ett annat avsnitt efter Dreamhack. Men glöm inte att följa Twitchen, för jag kommer nog gå live där någon dag. Så ser ni mig live från Dreamhack. Men ja, jag hoppas ni gillar videon, så hörs i ett annat avsnitt. Så hej då.